Varmt välkommen till julgudstjänst från Gudmundtorp kyrka. Det här annorlunda året 2020. Vi är samlade i Gudmundtorp kyrka och vi kommer att fira en gudstjänst med musik och texter. Sådant som vi har spelat in vid lite olika tillfällen och sedan klippt samman. Du kan ge en kollekt via vårt Swish och den kollekten går till Mr. Mattias skor. På annandag jul så firar vi en vanlig gudstjänst här i Gudmundtorp klockan 11. Det är max 8 personer som kan vara med. Och den 27 december klockan 18 firar vi en sinnesrogudstjänst också här i Gudmundtorp. Och det är också då 8 personer som kan delta. Och så lyssnar vi till kyrkklockorna som ringer oss samman. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Se, jag bär bud om en stor glädje. Halleluja. Har en frälsare fötts åt er. Halleluja. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande. Gud är mitt ibland oss. I hans namn vill vi be. Gud som är från evighet till evighet, vi tackar dig som föds som ett barn och blivit människa i Jesus Kristus. Öppna våra ögon så att vi ser det under som sker mitt ibland oss. I Jesu namn. Amen. Thank you.
Jag läser Jesaja 9, verserna 2-7. Natten ska vika där ångest nu råder. Det folk som vandrar i mörkret ser ett stort ljus. Över de som bor i mörkrets land strålar ljuset fram. Du låter jublet stiga, du gör glädjen stor. Du gläds inför dig och som gläds vid skörden, som man jublar när bytet fördelas. Oket som tyngde dem, stången på deras axlar, förtryckarens piska, bryter du sönder som den dag då Midjan besegrades. Stöveln som bars i striden och manteln som fläckats av blod, allt detta ska brännas, förtäras av eld. Ty ett barn har fötts, en son är oss given, väldet är lagt på hans axlar, och detta är hans namn, allvis härskare, gudomlig hjälte, evig fader, fredsfurste. Väldet ska bli stort, fredens välsignelse utan gräns, för Davids tron och hans rike, det ska befästas och hållas vid makt, med rätt och rättfärdighet, nu och för evigt. Herren Sebaots lidelse ska göra detta. Så lyder Herrens ord. Till julens heliga evangelium. Evangelisten Lukas skriver så här. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas.
Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nasaret i Galileen upp till Judeen, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som väntade sitt barn. Medan hon befann sig där var tiden inne för henne att föda, och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och la honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härbärget. I samma trapp låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de greps av stor förfäran. Men ängeln sa till dem: var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var det tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt dem han har utvalt. När änglarna hade farit ifrån dem upp till himlen sa herdarna till varandra: låt oss gå in till Betlehem och se det som har hänt och som Herren har låtit oss veta. De skyndade iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sade. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Allt var så som det hade sagts dem. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. Thank you.
Nu tiden är inne, ett barn är oss fött, och rummet är fattigt, Maria är trött. Vi vet egentligen ingenting om den plats där Maria födde Jesus. Det berättas att det var i Betlehem. Och det berättas att det just den här kvällen var fullt i alla härbärgen. Vi får också veta att barnet lades i en krubba. Så vi drar slutsatsen att Jesus föddes i ett stall, och förmodligen var det så. Och ja, rummet var fattigt. Ett stall var inte då och är inte heller nu den optimala platsen att föda ett barn. Maria och Josef var två unga människor som precis som många människor på den här tiden och också i vår tid saknade social status. Josef var snickare, ett rejält och bra arbete, men inte särskilt märkvärdigt. Och Maria, ja, hon var bara en tonåring som hjälpte sina föräldrar i deras sysslor. De här båda ungdomarnas situation krånglades till rejält när Marias mage började växa lite för snart efter trolovningen. Sådant var absolut inte socialt accepterat för drygt 2000 år sedan. Och det är först nu på 2000-talet som det faktiskt anses helt okej, i alla fall i vår del av världen. Så tvingas dessa två människor, Josef och Maria, ut på en lång vandring. Inte för att de själva har valt detta, utan för att samhället ställer krav. Den romerska övermakten säger: ni måste skattskrivas, så ge er iväg nu, basta. Varje sekund är tiden inne för en kvinna att föda. Varje minut föds tusentals barn runt omkring i vår värld. Just i detta nu, just nu, i detta coronans år 2020, kämpar en kvinna med sina födslovärkar. Hennes smärta och kamp, hennes oro och ångest skiljer sig inte från den smärta, kamp, oro och ångest som Maria upplevde. Och precis som Maria är varje kvinna som har fött sitt barn i natt alldeles fruktansvärt utmattad och trött. Och jag tänker på alla dessa kvinnor som just den här natten, julnatten 2020, föder ett barn. Det är ju inte förstås särskilt bra timing det här, att föda mitt under århundradets kanske största kris. Och det är absolut inte särskilt bra timing när det kanske blir så att man tvingas föda utan en partner vid sin sida. Maria hade i alla fall Josef där bredvid. Just nu upplever vi något som bara kan sammanfattas i ordet varför. Varför blev det så här? Ja, varför? När Gud kommer till världen, när Gud låter sig födas som en av oss, då är begreppet varför liksom ointressant. Gud som skapar universum och allt som finns till låter sig födas in i vårt vanliga mänskliga liv när vi minst anar det. Genom Jesus blir Gud vår broder. Vår Gud kommer oss nära. Vi har en Gud som vet vad hunger och kyla är,
Vi har en Gud som vet vad oro och ångest är. Vi har en Gud som förstår vad covid-19 är. I den här sekunden föds ett barn. Under den här predikan har det fötts flera tusen. Och i varje ögonblick tror jag att Gud är nära. Jag tror på en Gud som vet vad det är att vara människa. Jag tror på en Gud som finns vid min sida, även när mina allra käraste inte får vara där. Jag tror på en Gud som i vårt vanliga liv låter det oväntade ske. Amen. Vi får stå upp och tillsammans bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död nedstängd i dödsriket, tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda. Uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmänna kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Och vi får tillsammans be överlåtelsebönen. Du som ville mitt liv och skapat mig efter din vilja, allt i mig känner du och
och avslutar med ömhet. Det svaga är lika väl som det starka. Det skyldiga är lika väl som det friska. Där är det överväldigande av människor utan fruktan och förmål. Som en delkär lämnar jag mig i dina händer. Fyll mig med ditt goda, så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i präktiga delkär. Amen. Så får vi be den bön som Jesus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn i helighet, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag ditt bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit den som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Thank you.
Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Amen.